Kom igen nu då, vi har en jävla film med oss! Bonden! Bonden, gå härifrån! Har du pappret? Har du? Ja, jag tog med. Kör vi! Det är Forsan, två lag där man spelar vinna hålet på varje och så räknar man ihop sammanlagt vad det blir. Nej, här har jag faktiskt 31 som rekord på Rynninge parken. Den är rätt så svår. 31 är jag helt nöjd. Ja, jag får vänta mig Ryder Cup-kvalitet, minst, utav detta gänget. Fantastiskt. Blåser ni till när tävlingen börjar? Speak! Ja, här har man hängt mycket faktiskt. Både med brorsan och kompisar och så vidare. Men man har ju spelat några minigolfmatcher i sådana här. This is, it could be free. Det kan bli tre slag. Det kan bli tre slag nu. Ja, man hittar det tre slag på den. Det är tre slag. Det är bara tre slag. Jag slog in det på en gång. Det är tre slag. You know what it is? Just business. Jag tror på det, William. Ja, det är helt okej, William. Det laget 9 poäng. Sen lägger vi upp. Det är inte bra. Det är inte bra. Jag har mått vinna den här banan. Det var banan. Tacka. Kolla på vinkeln här. Man måste ha den här vinkeln för att kunna få det perfekta slaget. Och titta den här vinkeln som man har här. Då funkar det inte. Kommer han ju skruva bort den. Men har han den vinkeln? Kom, ska du köra? Ja, det finns några. Jäkneberg, den håller i världsklass. Det är Magnus Wikström som leder i alla fall med Samuel som tvåa tror jag. Så har du Spettim och ja, det är i alla fall tätt bakom där. Så att, det är en viktig tävling idag för Mange. Om de vinner idag så rycker han lite. Så att, för Mange är det en viktig tävling. Nej, fan vad det lutar! Försök att få vall där någonstans. Det är ganska löst. Man kommer rulla ner mot hål. Det var två. Bra jobbat! Soja! Ah! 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 Ja då! Ja! Du stod här ute här! Vad fucking ska jag göra? Vadå? Slåss du som en man? Ett jätteöga. Vad gör man om det blir gjort då? Den är bra! Helt otroligt! Den går i! Oj, oj. Ja, jag tror alltså vi har, jag har hittat rätt. Det står alltså 5-1 till Tobias Hågingen och mot Ludde Bärer. Det gör han. Han har varit fruktansvärt säker på den här kortan. Bra för det korta spelet. Riktigt bra. Riktigt bra. Vad får du upp där? Nej! Fan vad viktigt! Den är bra. Det är kärlek! Titta inte på bollen nu. Kärlek! Bra, Kalle! Kärlek! Vi leder med två just nu. Men det ser illa ut på det här håret. Vi kan nog tappa ett. Ja, och det är bra kvalitet. Det måste man säga. Ja då, är det två? Nej! Nej!
Vem är det som stör mig och lägger bollar i håret? Jag har varit störd. Den blir bra, den blir bra. Bra. Hej, driver du eller? Nej, det är Woods, min kusin. Det går. Ingen och jag, vi körde mycket det här när vi var yngre, han och jag. Hur ligger ni till? Kusinen, vet du. Hur ligger ni till? Vad sa du? Hur ligger ni till idag? Nej, är det för jävla dum fråga? Klart du leder. Ja, men hur många? Ja, vi leder bara med två faktiskt. En, fyra, tre. Är det bara ett? Ja. Ja, de är bättre än vad vi trodde. Men fyra åt barnsköta. Vi kommer igång, nu är jag uppe. Mot. Maenda och Erik. Jag var på Sam and Jordi. Okej, ja. Who were your companions? I have to say we got better and better. Yeah. As the game. We lost the first 10 and then we won the last 8. Kom, här är vi. Boris, vad säger vi? Det känns bra. Hur bra? Det är riktigt bra. Det känns bra, vi vann våra matcher. Nej, för vi vann matchen. Vi ledde 7-3 i början, så tappade vi det till vin och vi fortfarande går 8-7 i en dag. Torsk 8-7, men vi var bra vid sista runden. Ja, vi är besviken. 2-0 till Mangers bett. Den andra bollen. Emil Ludde mot Hagge Tobbe Nilsson. 1-0 till Nilsson Haginge. Match nummer 3. Ibrahim Yashin mot Samuelsson Vovua. 6-0 till Samuelsson Vovua. Wow. 4. William Oskar mot Boris Moe. 5-0 till William och Oskar. Och sista matchen, Mackan Kalle mot Ayanda Erik. 3-0, vilket innebär 10-7. Till lag Wikström Spetsen. Vad är nu? Vi fick 4.